Pinocchio, hur tog du dig hit ned? Jag föll ned. På det viset. Du kan tala. Aha. Nej. Jo, och jag kan röra mig. Nej, det kan du inte. Jag drömmer bara. Väck mig fort. Nu ska vi se om jag drömmer. Se så, säg någonting. Vad roligt! Och en gång till! Du kan tala. Ja, den blå fin kom. Den blå fin? Jaha, och jag fick ett samvete. Ett samvete? Och en gång ska jag bli en riktig pojke. En riktig pojke som jag önskar. Pinocchio. Hur har du hamnat här nere? Jag ramlade. Alltså, på det viset. Du pratar. Ja. Nej. Jo, och jag kan röra mig. Nej, omöjligt. Jag rädd i sömnen. Väck mig någon. Väck mig fort. Nu ska vi se vem som drömmer. Nå, säg någonting. Vad rolig du är. Gör så där igen. Du kan tala. Ja, den blå fen kom. Den blå fen? Ja, och jag fick ett samvete. Ett samvete? Och en dag kommer jag bli en riktig pojke. En riktig pojke? Det är min önskan.